Tjena Stefan, du! Va? Två dagar. Schysst. Ja, det vore gott. Tack. Schysst, tack. Vad i helvete, vad fan gör du? Tyst, tack, tyst. Sitter två säger där nere. Ja, ni tittar inte för satan. Okej, du. Tratten, hur ser jag ut? Som vanligt. Okej, om jag lägger lite mer åt vänta, lökringarna fick. Lökringen. Satan. Okej. Ja, jo. Då går vi fram. Du låter mig köta snacket. Ja. Sena säger. Sena? Nej, vi har stått här hela tiden. Va? Hej, Majsan. Hej, jag heter Finkel. Camilla. Hej, jag heter Finkel. Ja, här har vi tratten. Hej, Majsan. Tjena. Camilla. Åh, jävlar, vilka lökar! Ja, jo, är det okej om vi slår oss ner? Sätt dig upp för satan. Var inte meningen. Är du tyst? Skål. Vet du vad jag tycker? Jag tycker vi är riktigt trevligt där, eller hur? Jo visst. Satan tratten. Det här jag väntat på i 5 år. Jag tror jag halva inne. Eller hur tratten? Jo, alltså. Jag är bara lite rädd att det går för fort. Vadå? Jag menar att chixen inte får tillräckligt med tid. Det tänkte jag själv, vad fan vi dundrar in som de värsta charmören. Ja, och blanda dem med vår charm. De kan helt enkelt bli för kära. Tycker inte någon av er att det är väldigt varmt där inne? Jo, ska vi ta lite luft? Ja, varför inte egentligen? Ja. Tratten kommer snart. Han är inte färdig på att sota hit igen. Sena. Tjena! Är de andra? De gick ut en sväng. Ja. Fan bra. Vill hon ha sitt käk, tror du? Nej, hon är nog klar. Bra. Jag har inte käkat på hela dagen. Jag har kistan är som en tom jävla papperskorg. Har du alltid den där kepsen på dig? Ja. Fryser du? Ja, lite grann faktiskt. Ja, det är kallt. Tänk vad skönt det kan vara med lite luft. Ja, jo. Man behöver ju luft för att kunna andas. Men ibland så tappar man andan och då går luften ur en. Jag tycker om dig, Finkel. Du kan verkligen få mig att skratta. Jag skrattar åt dig också. Du ser verkligen rolig ut.
Nej, alltså, satan, jag menar, du ser verkligen bra ut. Och du får mig att skratta inombords. Och det tycker jag är roligt. Verkligen. Jag förstår precis vad du menar, Finkel. Slappna av. Du behöver inte vara nervös med mig. Okej. Satan! Vad är det frågan? Benke! Oh, förlåt, det var inte meningen. Okej. Men gör inte om det. Nej, jag lovar. Men vad gör du ute här? Ja, frugan jobbar i natt. Aha, så sängen är uppdagen. Ja. Oja. Jo, förresten, jag tror inte ni har träffats. Det här är Majsan. Hej, Majsan. Benke. Jo, nej, vi ska väl inte störa i nattsömnen. Vi hittar en annan bänk. Godnatt, Benke. Godnatt. Nu ska du smaka med en cig. Säg, röker du eller? Nej, jag är astmatiker. Ja, okej. Nu, polan! Du, jag har inte en cig. Har du en cig? Ja, du vet, jag har precis käkat klart här. Och det är alltid bra med cig efter mat. Ja. Det är alltid gott med cig efter mat. Jag brukar röka. Jag röker ofta när jag käkar. Finns ingenting som går upp mot en cig efter mat. Jag brukar alltid ta... Vad sitter där käkar? Jo, du, lilla majskolven. Det är en sak jag skulle vilja säga dig. Vadå, Finkel? Jag vill tacka livet som har gett mig så mycket. Vilken man alltså. Finkel var helt otrolig. Vilken charmör. Jag är verkligen kär i honom. Jag kände att jag verkligen hade träffat den rätte. Han var som en mystisk prins från det okända i öster. Jag var helt såld. Helt såld. Total lycka. Och jag är rätt säker på att Milan var ganska kär i sin dejt också. Men Finkel och jag, vi fann varandra direkt. Är du tvilling? Mm. Hur kunde du säga det då? Ja, du har ju två. Vad skämt då? Fan, kom hit. Fan, skämt. Åh, fan, vad skämt. Jag bara kör. Fan, lugna ner nu, ditt lilla. Verkligen, vilken fan i mig. Vänta, lugn. Lägg av, vänta. Ge fan i Finkel, din jävel. Satan, verkligen. Så här roligt att jag har haft någon gång i hela mitt liv. Fan, inte jag heller. Alltså. Jag har aldrig haft så kul i mitt liv heller. Vilket jävla drag det var. Alltså. Var det? Jag såg inte att något fönster var öppet.